Det var en lådvass. Kommer redan nu. Man snackar ingenting mot den. Det är så här om man kommer i mål, vet du, om du håller grejerna först. Då blir det inte så mycket. Det tar nog flera år att lära sig. Thank you.
för kristning. Ja. Kurta. Kanske inte han kör i Jörgen. Nej, det stod ju det tiden. Jaså? Han är. Jag har tur att det inte står någon folk där, vet du. Det är precis där de stod förut. Ja, passa upp där. Han vände, hörru. Ja, gjorde det. Ja, men han har ju snodd så. Ja, det har han. Han har varken hitåt. Det kommer någon jävel nu. Nummer 90 då? Rickard Åslund. Rickard Åslund, ja. Den går. Mats, Mattiasson. Det var de bromsar uppe där. Yeah.
inte att jag inte har. Åh, vad jävlar! Det var det värst. Han fortsatte nå han. Titta. Då kör jag efter diket hemma. Den var det. Men det är ju bra att fortsätta. Dagens prestation där. Ja, nu går det inte länge så. Men helvete vad han tog så långt här nu. Ja, jäklar. Det är för nummer 97. Nordjätt. Det är bara vända oss om då. Det syns att det är lite snö. Ja, det är värsta. Det är lite. Jag hade Felix som började med mig. Ja, jag säger det. Jag får inte stå in med imorgon. Thank you.
No. Så han kunde inte. Visst. Åh, fan inte mer. Måste ner på ettan. Stupekvart.
här karen lever än. Kada skevan och... Jag vet inte hur många bilar han har. Farsen har blivit säkert sjuk och sånt här. Jag tror inte på så. Det är väldigt spännande.